Ett. Två. Kör. De är iväg. Snabbare startblocken 3. Max ton. Vi har utifrån kommer 5 Total Surprise. Det har varit galopp för 7 Mai Tabo, galopp för 12 Wester Bodendy. Vi har som tredje nummer 4 Asher CM, som fjärde där sitter ett Louis. Fram invändigt 8 Make It Matter, har på sin utsidan 10 Rai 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 fram i spåren, på väg nu nummer 6 Wester Bose Yes som dock galopperar. Vi har också där längre ner nummer 11 Orlando Vox, 1-2 Hello de Basier. Diskvalificerad häst nummer 7 Mai Tabo med Linus Lund. Diskvalificerad häst nummer 12 Wester Bodendy med Daniel Weirs. 500 meter, en 20,3 på 5 Total Surprise, har nu ett Louis på utsidan i rygg på ledaren 3. Diskvalificerad häst nummer 6 Wester Bose Yes med Hans Berg. I rygg på ledaren finns 3 Maxton, andra utvändigt 10 Rai Rai Rai, följs av 11 Orlando Vox. Vi har där 4 Asher CM som tredje häst på innerspår, skuggas av 8 Make It Matter. Han sluter det bakom, det gör också nummer 9 Indiana Mr. Grey, samtidigt som nummer 5 Total Surprise kommer upp till 1000 meter, öppnar de på 1.20,0. När vi nu strax har de med 1000 meter till mål, varvet kvar, 5 Total Surprise, Louis på utsidan, Maxton i rygg på ledaren, Rai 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 är i andra paret utvändigt, skuggats av 11 Orlando Vox, vi har invändigt Dasher CM, Make It Matter finns som fjärde på innerspår, där har vi också 9 Indiana Mr. Grey. När vi nu har de med 800 meter till mål, Total Surprise pressas på utsidan av nummer 1 Louis, nu när vi har dem ut på en sista bort i långsidan, med där i draget 3 Maxton. 1500 meter har vi passerat där på 18,8. Total Surprise, Louis sida vid sida, när vi nu ska in i slutsvängen, litet grepp i andra spåret, Louis, när vi nu har dem med strax 400 meter kvar, Total Surprise har fortfarande innerspåret, Louis kämpar där utvändigt, som tredje Maxton, vi har där Rai Rai Rai, 4 Asher CM letar efter lucka, Orlando Vox Make It Matter finns där bakom, när vi nu har upploppsrakan kvar, Total Surprise, Louis sida vid sida, 200 meter hem, Louis har ett grepp i andra spår, när har de nu med cirka hundringen till mål, Louis har kopplat ett grepp, avståndet till de övriga krymper, kommer tillbaks invändigt, gör nummer 5 Total Surprise, nu ordnar till här sista biten, Louis vi har 5 Total Surprise. Ja, då har vi Magnus Nilsson till oss då, som tjusas oss så många gånger förut med Lugnets Diamant för några år sedan. Ja, en hel del år sedan. Nu har det väl varit lite mindre med segermaskiner, men det kanske är en ny på gång här, Magnus. Rejäl och storlek på hästen. Ja, han är stor och rejäl och han behövt mycket tid och sådär. Så att, ja, det ser ju ganska gott. Total Surprise. Det var inte kanske en helt överraskning att han vann. Nej, inte för mig i alla fall. Jag menar, han på Valla var ju riktigt bra när jag körde bort den helt och hållet. Så att, nej, det var ju absolut ingen överraskning så. Ja, Magnus, livet med travet går ju upp och ner. Det var en härlig tid med Lugnets. Han tjänar väl över 1 miljon? Ja, absolut. Och den andra tjänar 600 nu. Och, ja, vi kanske har ny på gång förhoppningsvis. Du sätter av livet ut i övrigt, då är du amatör deltid. Ja, det blir ju så. Får det gå ihop så lär man jobba lite också. Men det är det här man brinner för och tycker är fantastiskt roligt. Ja, kontra tillbaka mot Robert Chest. Ja, men jag springer lite och funderar lite hit och dit. Och, nej, men jag gillar den hästen. Stort grattis. Hjärtligt tack.